här i Kiruna så har vi sjukhus och tandvård på samma plats. Och också apotek och en del andra funktioner. Och det tycker vi är jättebra. Vi lär ju känna varandra på ett annat sätt när vi är på samma ställe. Vi kan ju samverka lite bättre och träffas lättare och se varandra och heja på varandra i matsalen och äter tillsammans ibland. Så att jag tror att samverkan, det gynnar samverkan också att vi är på samma plats. Vi har haft tur att ha en bra långsiktig rekrytering av bland annat tandläkare. Och nu är vi måna om att behålla de tandläkarna. Många tandläkare har kommit hit för att framförallt få en bra handledning här. Vi har satsat mycket på handledning och vi har också ett program som heter Trainee-programmet. Där alla nyanlända får komma och åka runt i länet under 6-8 tillfällen under det första året. Och träffa andra kollegor från andra tandläkarskolor. Handledningen är det som tandläkarna frågar mest om när vi är ute på tandläkarskolorna och träffar studenter. En bra arbetsmiljö är också någonting som man uppskattar mycket. Det är arbetsmiljön, arbetskamraterna och att man får chans att utvecklas som ny. Vi har just nu i Kiruna så har vi faktiskt kö på tandläkare som vill komma hit. Så att tycker vi lyckats bra i rekryteringen av tandläkare. Det vi har utmaning nu, vi har en utmaning att få också tandsköterskor och tandhygienister att komma hit. Jag har flyttat hit en gång i tiden till Kiruna, men jag känner mig som Kiruna-bo nu. Jag har bott här längst i mitt liv. Och jag tycker det är bra att bo här i Kiruna. Det finns en flexibilitet i tandvården och i folktandvården, landstinget, som gör att man trivs. Det finns en arbetsglädje, det är lätt att få arbetsglädje i och med att vi har bra förutsättningar att göra ett bra jobb. Och då kommer arbetsglädjen och att det finns att vi får vara rätt självständiga och jobba självständigt. Det gör också att det känns bra att jobba. Så jag har trivs jättebra på folktandvården i Kiruna. De 20 år jag varit här.